Right. Intelligence, as far as I got it, says that there are two independent gangs going for the people in witness protection. We have people at both locations, but we also need to be able to possibly disperse both of the gangs if need be. Make arrests, see what we can make of it. Use of lethal force is authorized. Down four. We got suspicious activity? Yes. I think it. Han är skjuten. Ja. Det verkar inte vara så mycket live här. Vi tar dem i ryggen. Nej, vänta. Alltså jag menar vi hoppar ut och tar. 1261, we got shots fired. An officer down at the second witness, over. More of them, straight ahead, crossing the street. We haven't done anything. In the tree line! Tree line! Tree line! I'll have to go behind a tank. Listen, gang, I'll make you a deal. I'll take these two into custody and I'll leave you alone. You got it? I'll move for those two and I'll leave your gang alone. You got me? I'll move for those two and I will leave you alone. They are your rivals. They have red bandanas. Hands on your head. Come forth towards me. I want to negotiate. All right. I'll take these two. You people leave the witness alone. You bugger off. We'll do nothing of this. I've heard the guys over there have a bunch more stuff than we do. Quite possibly. That's why I want to talk to them. Do you see? They have... Yeah, you do not get to keep this. You don't get to keep this either, for that matter. Hands on your head. Hello! Drop your weapon! After you can see him! Drop your
Hands on your heads! Ner på marken! Ner på marken! Upp med dig! Upp med dig! Kom med dig här! Hända på bak! Hända där bak! Håll dem! Håll dem så hårt! Bevismaterial! Kom med här nu! Jag har en! Och han kastar dig! Sheriffen, ta dig igen! How about a little accident, what? Not there. He's secured. Vi har en av era! Vi... Försök ingenting nu. Vi har er ledare! Kom ut i byggnaden! Shot fired! Shot fired! Vart då? Jag kan ta en tjur över där! Get behind the car! Come out! Come here! Come here! Get down! Get down! Alright, listen up guys! Take away your prisoners! Come back here again! All right, up, Benny, up, get up. Get inside the car, don't watch your head. Ta honom. Up the trunk. Move it! Get him inside! Do we have an ETA on that witness? Move up! Witness! Witness inside! Move up! Oh my god! In the corner! Moving in from the back! Come out! I am a dog. I'm a fuck. Dog. I'm a dog. Yeah. Take care of that body for evidence. I can walk. The other arm. We'll get the fuckers. Load them up. Yeah. All right. Stand aside, no innocent bystanders. Alright, keep your eyes peeled. We're not out of ambush alley yet. It's like fucking Fallujah all over again. You mean to tell me you were with the Russians in Afghanistan? No, Fallujah. Ambush, they're taking fire.
police officer down. I got him. Tell my wife she gets nothing. Come on. Come on, let's move. You said to return at least. Come on. You beautiful bastard. Down behind. Damn it, they got me in the gut. No, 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 no. You never survive the gut. Of course you do. Have you eaten recently? Only cheeseburgers. Don't worry about that. It's not the salt. The salt. All right. Do we have medics? No, no. Are we medics? We say that we have it. I'm gonna send the rest for get him in. We walk. Well, we're in. All right. Watch your head. Move it! Cover us! We're covering you. Close the door. Close the door. You, hold the door. I'm not going to ride it back though, because that's really fucking stupid. Någonting att göra med? Ja, jag tror att Stasi uppskattar också den uppfattningen. Ja, de får slås av den i alla fall. I alla fall, jag tillhör en speciell utredningsstyrka idag. Jag vill ju inte att ni snackar om vilka ni själva jobbar med. Alltså det, jag förväntar mig inte att ni gör någonting om dem. Nej. Alltså, Gotham's Creed. Ni snackar inte om era vänner. Vi är ett gäng medlemmar här i soporna här. En diskmaskin. Som kanske skulle kunna passa dina syften, vad vet jag. Du har väl tänkt på mitt erbjudande, hoppas jag. Jo, jag har någonting till det. Jag ska bara se till så att... Vapen! Vapen! Alla stå stilla! Alla stå stilla! Du trodde du kunde komma tillbaka hit, va? Men jag... Du är gripen! För vadå? För att ha gömt vapen. Vad? Håll dem! Håll dem! Vi kör på framsidan för säkerhets enkelhetens skull. Titta här! Han var på väg till att hagelgevär. Det var ju du som förde mig hitåt. Jag var på väg dit. Det tror vi inte ett dugg på. Kom igen nu här. Jag gick i den riktningen och så sa du kom här. Det känns ju snarare som att du planterar ett vapen på mig. Jag har inte planterat ett skit. Kom igen nu här. Ute. Planterade vapen, var det du sa? Jag var inte på väg hitåt. Det var du som bad mig att komma. Kom igen, stå upp. Stå upp. Nu tar vi bevismaterialet här. Vi tar honom till... Fienden stickade... Jag vet inte vilka de var. Du vet jag inte. Jag har ingen aning. Skott avfyrade, skott avfyrade. Ett hagelgevär beslagtaget av en person i Hawaii-skjorta. Jag vet. Kom igen. Ska vi ta honom till bilen? Okay. Jag har ingenting på mig. Nej, jag tar hand om den här joken. Jag vill bara läsa min tidning, vad den här steg. Jag vet nog allt vad det är för sort. Du behöver inte oroa dig. Gratis mat, gratis bostad. Vänta. Jag har visuellt på personerna som sköt mot oss. De befinner sig mot den blåa byggnaden. Jag har en fånge här under transport. Jag behöver förstärkning.
Där borta! Tipset är sen den här bilen har knark på sig. Coola polis. Bakom dig! Han kommer! Jag har fattat. Lägg kvar! Jag gör ju det. Du blind också. Du sköt mot en polis, eller hur? Jag har inte skjutit. Jag har inte ens någon vapen. Why is the radio so quiet? I'm hearing nothing. Everything is quiet. Så du, ursäkta? Kom med oss. Okej. Ta ut honom. Jag såg honom skjuta mot en polis tidigare, ja, så han ska absolut ner. Nej, mördar honom. Mördar honom. Alltså, säg bara till om ni vill att en olycka ska hända med den här jäveln. Nej, jag har inte kokain. Det är hur mycket som helst. Jag har pengar, men det är mina pengar. Här, du behöver de här. Ska ni söka hans fingeravtryck på sitt kort? De där pengarna har jag fått. Håll den här, jag tar den här. Det är ett arv! Där har vi dem. Nej. Riktigt eller inte? Det var ganska lite, jag kunde köpa hans pistol för han bara... Tror att jag skulle gå in här och bli ihjälskjuten för det där? Ja. Det är ingenting! Jag kan inte köpa en jävla båt för det. Precis. Vi befinner oss långt ifrån närmsta havet för skulle köpa en båt för. Det är en red herring. Ta med honom tillbaka till det.